välkomna till Rostens garage. Idag är vi i den blå hallen och skruvar. Det vill säga förmodligen världens största garage som det heter då. Ja, och för er som aldrig hört uttrycket blå hallen så innebär det ju att vi är utomhus och skruvar. Normala fall brukar jag ju vara inne i garaget då, men nu råkar jag ju ha en bil då som har ett platt däck på helt plötsligt då. Så vi ska plocka bort det här däcket och se om vi kan hitta om det sitter någon spik eller skruv ut. Och om det gör det då. Om det sitter en spik eller skruv ut, då tar vi och pluggar då. Ja. Däcket är ju 3 mm mönster kvar eller något sånt där, så det är inte jättemycket att spara på egentligen, men den här bilen, vi använder den bara när vi drar släpkärrar då, så att den står väldigt mycket och används väldigt lite, så den rullar inte mycket, så att 3 mm mönster på, det klarar vi oss ja, säkert ett par somrar på eller något liknande då, så att då är det värt att plugga då om det går då. Men vi tittar på det så får vi se. Ja, där har vi det platta däcket då. Som vi ska plocka bort. Vi kommer ställa bilen på domkraft och det är ju ingen som ska vara under bilen, annars skulle man ha pallbockar då. Men jag har så höga pallbockar så det är ingen utav de här mina pallbockar som går under den här låga domkraften då. Och den stora domkraften, den väger hur mycket som helst, så den orkar inte släpa hit ut, utan vi kastar väl under ett par fälgar eller något sånt där sen då. Jag har gamla däck och fälgar liggande som det kan stå och falla skulle rasa ner. Då får vi kasta in ett gammalt däck under här då. Så att han står ju i luft, men skulle han ramla ner så ramlar han ner några centimeter bara då. Jag bor ju i en by där vi finns lite ungar då. Den yngsta ungen är väl 3 månader och den näst yngsta är väl en bit över 20 då. Så att det är inte så jättemycket småbarn som springer här då. Det är ju mest äldre folk i dem. Ja, det är 5 hus som byn består utav. Så att det är ju inte, det är ingen jättestor by på det sättet då. Så att skulle man få se någon unge här då som är mellan 5 till 15, så är det ju en mer sensation då. Ja. Men så att det däcket får ligga under. Vi ska ta in det där i verkstaden. Vi ska kränga av däcket eller blåsa luft ut och leda det på hålet. Ska vi kränga av däcket och titta så att det inte är skada invändigt ut och lite sån grejer då. Så den ska vi ta och rycka bort och sen så ska vi ta den rycka bort den då. Det är alltså änden på ett sticksågsblad då. Och då är frågan, sitter resten av sticksågsbladet inne i fälgen då? Eller gick det av här? Det konstiga var ju att den satt ju med den där upp, så det känns ju som sticksågsbladet har åkt in och sen har den här brutits av. Så vi ska plocka bort. Lagningssats. Ja. Har en sån här. Och
en sån här. Och om det här är lite bökiga att få i då. De är större än vad de borde vara så att säga då. Det är väl för att de ska sitta ordentligt då. Nål. Träden igenom. Smeta på salation. Alltså. Ja. Stoppa ner den här. Så att den sticker upp en bit här då. Snurra den här runt några gånger. Då kommer han nypa av den här. Dra upp den här. Och det är klart. Det här är ingen idé att vi... Ja, det finns massor med YouTube om man söker på laga bildäck beskrivning då. Så att jag tar och gör det här. Så får vi se sen när jag är färdig sen och montera ihop det då. Ja, där har vi pluggen nu då. Vi har... balanserat. Och att en balanseringsvikt här inne någonstans sittandes där. Har rätt mycket gram då. Sittandes på samma ände som pluggen. Man hade ju kunnat vrida däck och fälg och försöka lira ihop det där då, men jag hoppade över där. Så ja, där sitter pluggen. Däcken håller väl den här sommaren i alla fall. Men det lilla vi kör då. Så ja, det var allt för den här filmen. Ja. Och på tal om det, jag såg att jag hade över 150 prenumeranter. Det var jättekul. Ja. Ja, så att, sakta men säkert så växer den här kanalen och det är jätteskoj. Så ni får gärna prenumerera. Hej då!